Varje onsdags eftermiddag ljuder fiolstråkar genom Vårby centrum. Då har Vårby bibliotek drop-in för barn mellan 10 och 12 år. Det är fiolare från kulturskolan som lär barnen att spela fiol. En av dem är Elisabeth Buckland. Barnen som kommer, det är de som... Vi går i biblioteket och frågar vilka som vill vara med den dagen. Och många vet ju att på onsdagar är det fiol. Så då kommer de. Och nu har vi faktiskt flera som kommer regelbundet. Och det är ju jätteroligt. Verkligen jättekul. Fiol är fantastiskt. Och fiol... Alltså fiol, det är sånt där instrument så att du kan spela ensam, men du kan också spela fiol i grupp. Spela fiol är inte något, det är något som är lätt. Det finns liksom inte färdiga tangenter, utan det är mycket med hur man håller fiolen. Det är mycket med hur man står. Hur många gånger har du varit här och spelat fiol? Fyra gånger. Vad är det roligaste med att spela fiol? Alltså, när jag står och tränar och titta på lärare också. Det är jätteroligt också. Mm. 3, A! Fiollektionerna förväntas ha öppet även nästa termin och förhoppningsvis längre än så.